Teltonicas routrar RUT 950 och RUT 955 de har kommit i ett nytt utförande. Routern den har i grunden samma kapsling som tidigare, det vill säga ett mittstycke av metall. Men gavlarna i plast har uppdaterats på den här routern. Tack vare den nya kapslingen så är det möjligt att skruva fast routern direkt i underlaget. Och det gör en stabil montering utan att det påverkar bygghöjden, vilket det gör om man till exempel har en dinskinnfäste på den här. På routerns antennsida här så ser vi också en annan nyhet, och det är att SIM-korten är åtkomna från utsidan. Och man har till och med skickat ner en liten SIM-kortsutpetare för den som vill kunna peta ut SIM-kortet. Och man kan också säga att skulle du behöva komma åt reset-knappen där så finns den också lätt till hands. För mer information om RUT 950 och RUT 955, titta in på vår hemsida www.indu.com. Tack!